vad som händer om du följer med henne hem. Du får aldrig samma chans. Hon tog dina drömmar, hon tog din stolthet med. Belägringen är över och ditt hjärta är krossat. Hon tog inga fångar, du fick inte följa med. Nu styr hon skeppet på väg mot nästa. Du vet vad som händer om hon går i land. Hon tar ett hjärta från en annan.